Ja, så det jag ska prata om nu då, det är ett forskningsprojekt som pågår tillsammans med kollegor både i Stockholm och i Linköping som handlar om vuxna elevers deltagares medborgarskapande i och utanför vuxenutbildning och folkbildning. Det vill säga att om vi tittar på läroplanen, det finns ju en läroplan för vuxenutbildningen. Det finns en läroplan för grund- och gymnasieskola. Tittar vi exempelvis på de här läroplanerna så är det en väldigt viktig sak att eleverna via utbildning ska bli demokratiska medborgare. Ni har ett uppdrag i undervisningen. I Sverige är detta uppdrag inte lagt till ett ämne eller en egen kurs i så kallad citizenship education. Men i andra länder, vissa andra länder som i England, då finns ju citizenship education som ett curriculum, alltså läroplan, en kurs. Men i Sverige ska det här genomsyra hela läroplanen. Alla lärare oavsett ämne ska ha det med sig i sin undervisning på något sätt. Det innebär ju att vuxna då och barn och ungdomar genom läroplanens skrivning, nu snackar vi om hur när man analyserar de här skrivningarna, där sägs ju då att du är ännu inte medborgare. Du ska bli det genom deltagandet i utbildning. Det här menar vi på är högst problematiskt. Naturligtvis är det kanske en simpel poäng att göra. Men vi menar på att det är högst problematiskt att a priori positionera människor som ej ännu svarandes medborgare. Vi menar också att det är problematiskt att försöka definiera, men det här är mer den kritiska delen i vår forskning, att på förhand definiera vad det är att vara medborgare och göra medborgarskap. Så i det här projektet vill vi öppna upp den här diskussionen. Vi vill inte fastlåsa vad det är att vara medborgare eller att göra medborgarskap, utan vi vill släppa fritt ett antal diskurser, alltså sätt att prata om det här som vi får genom intervjuer med elever och deltagare i folkhögskola och komvux. För att öppna upp och se att det kanske inte bara är det här sättet att se på det här som är det enda möjliga som kanske förs fram i läroplan, utan det finns en mängd olika sätt att se på det här. Det här ställer ju stora krav på oss, för att om jag frågar någon av er så här: kan du berätta för mig vad du gör i din vardag eller i arbetet som är att göra medborgarskap? Det är en ganska konstig fråga, eller hur? Och det förstår vi också, tycker jag. Och jag skulle ha svårt att svara på det. Man kan säga att jag går och röstar och jag plockar upp hundskiten när jag har haft hunden ute. Eller man tar några sådana exempel. Och vi vill ju komma vidare från det naturligtvis. Vi vill inte bara ha de här förgivna svaren, så att säga. Det här rättigheter-skyldigheters tanken till exempel. Utan vi vill ha någonting mera. Så att vad vi gjorde var att vi hade en av mina doktorander var ute på en folkhögskola. En av mina postdoktorer var ute på en komvuxskola. Och följde verksamheten och delade ut pennkameror. Man kan ta kort, filma, prata in ljud och så vidare på dem. Dela ut det till elever. Jag tror ungefär 30-40 elever i varje sammanhang. Och bad dem under en veckas tid ungefär att dokumentera vad de gör i sin vardag. Det kan vara på skolan, det kan vara fritiden, you name it. Dokumentera de saker du gör som är att göra medborgarskap. Och då sa de, ja, men vad är det för någonting då? Och då satt ju mina kollegor och pratade med dem. Inte sa att det är det här och det här, utan ni vet, försöker få igång ett tänkande kring det i alla fall bara. Och det var ju fortfarande svårt naturligtvis. Och sen efter en vecka ungefär så satte de sig ner och intervjuade eleverna och fråga, inte titta på bilderna i första hand, utan vad har du dokumenterat? Vad har du inte dokumenterat? Varför då? Varför inte? Vad har du missat? Vad skulle du vilja ha dokumenterat? Ja, ni vet, man får ett samtal kring det här. För då har man ju gett chans att börja tänka på det här på något sätt hos eleverna. Och då får vi en massa berättelser. Och vi sitter just nu med 1200 sidor text utskrivna intervjuer från de här 80-tal intervjuerna. Vi intervjuar också några lärare i de här sammanhangen. Och det är det vi då sitter och försöker fundera på. Vad innebär det att vara vad är det att göra medborgarskap? Och jag tror den diskussionen är viktig i relation till det här sammanhanget för att öppna upp den diskussionen. Vi kommer i vårt projekt inte komma med några slutsatser och berätta för er så här är det, så här ska man göra. Däremot vill vi bråka lite kanske med er och oss själva lite grann om vad vi tänker kring de här frågorna. För att få igång en diskussion, reflektion. Och det jag vill nu göra då, det är att jag vill ge... Vi sitter med det här materialet och analyserar. Vi ska åka en vecka till Ateninstitutets hus i Kavalla i Grekland om en vecka. Har jag aldrig gjort förut. Så att sitta en hel vecka och jobba dygnet runt och skriva och analysera det här materialet.
Och vi har naturligtvis redan börjat skrivit, men vi ska sätta oss lite mer fokuserat. Men jag vill ändå presentera en analys vi har gjort hittills kring det här materialet för att ge lite grann vart vi står nu och väcka kanske några tankar. Utifrån frågan om vad har hänt med vuxenutbildningens medborgerliga demokratiska uppdrag. Och vilka är det, och inte minst frågan om vilka är det som går i vuxenutbildningen och hur pratar vi om dem som går i vuxenutbildningen. Om vi tittar på de här utredningarna jag nämnde tidigare, de här två offentliga utredningarna, så har jag då gått igenom och analyserat dem och försökt förstå vad pratar man om, hur pratar man om saker, hur beskriver vi saker. Så innebär att jag tittar inte på hur det verkligen är här nu, utan jag tittar på i utredningen pratar man om någonting. Hur gör man det, så att säga? Hur beskriver man saker? Och då pratar man så här om deltagarna i vuxenutbildningen. SFI, komvux, alltså, jag klumpade ihop det lite grann här nu. För att det var två olika utredningar. Och det är ungefär det liknande sätt man pratar i de här utredningarna. För det första så pratar man om gruppen som går, som målgruppen som ganska heterogen på lite olika sätt. Det pratas om det som att det är olika nationaliteter hos deltagarna. Det pratas om att det finns olika erfarenheter hos deltagarna och olika nivåer av tidigare studier. Men samtidigt så finns en homogenisering här av deltagarna på olika sätt. Många är födda i Sverige. Förstår ni? Alltså, först är det att det finns många nationaliteter, men helt plötsligt är det Sverige, allt annat. Man klumpar ihop alla andra. Många med begränsad erfarenhet av utbildning, det vill säga man klumpar ihop. Att det är inte bara en heterogenisering utan en homogenisering också. Att det finns många som inte har hög utbildning. Och dessutom pratar man om att många som går i grundvux i det här sammanhanget då, försörjer sig med försörjningsstöd. Och det intressanta här är att de vickar det som ses som ett problem eller skapas som ett problem i utredningen. Jo, det är både hög- och lågutbildade. De lågutbildade för att de står långt ifrån arbetsmarknaden, har lång väg kvar. De högutbildade för att de har en examen som inte kan översätta eller som har problem att validera eller ekvivalera och få in på arbetsmarknaden. Så det är både det här är jag som lägger på de här begreppen homogenisering och heterogenisering. Det är en analys av hur man pratar om det. Jag ger några exempel här. Ni får läsa det här själv, för jag är lite förkyld och min hals är torr. Så läs gärna de här. Det här är från utredningarna. Så det här är en exemplifiering av vad jag just har sagt och säga för att ge en känsla för materialet och vad jag menar när jag pratar om det utifrån materialet. Och ta ett citat till där också. Och här, i det här citatet pekas ju också vissa riskgrupper ut. Vilka är det som främst står i riskgrupper? När man pratar om kunskapslyftet, de utredningar som fanns då som jag skrev i min avhandling för ett gäng år sedan, tittar på olika policytexter om vuxenutbildning de sista 80 åren. Och i de kunskapslyftsutredningarna då var ju riskgrupperna ensamstående, socialbidragsberoende, invandrare och så vidare. De är ett behov av att komma in i vuxenutbildningen för att få kompetensen att kunna vara livslångt lärandes medborgare. I de här utredningarna så pekar man ut, de här grupperna återkommer ju, men här pekar man ju specifikt ut de personer med funktionsnedsättning och romer som specifikt problematiska. Nu säger jag, det här är en kritisk udd jag säger, förstår ni? Man kan ju vända, alltså, i utredningen så finns en god vilja att de här grupperna, förstår ni, behöver ha hjälp. Men om man lägger en kritisk öga på det så är det en utpekning, konstruktion av vissa grupper som problematiska. Det vi gör nu, det sista här, ska jag gå vidare med det här och visa. För att det här var hur man gör den här uppdelningen i policydokument kring vilka som deltar i vuxenutbildningen. Men om vi tittar på vad säger lärarna och eleverna själva. Hur pratar de om deltagarna i vuxenutbildningen? Det finns två stycken i de här intervjuerna med elever och lärare. Kan man säga att det finns två elevsubjektspositioner, alltså två typer av elever som målas upp. Det är analytiskt, det låter dualistiskt, men det är att det är ingen som är antingen eller, förstår ni? Nu tar jag alltså, vad för typer av elever som målas upp i intervjuerna rent när vi analyserar det. Sen skulle man bara kategorisera elever och så där utifrån, så är det inte så att någon ligger antingen eller, utan, men det här är analytiskt. Den första typen av elever som målas upp, det är den rotlösa, omotiverade och icke-ansvarsfulla eleven. Sådana har ni, eller?
Och den här typen av eleverna, de skapas, positioneras, beskrivs på två sätt i intervjuerna med lärarna. Man beskriver nutida elevgrupper, så här ser min grupp ut just nu, så pratar man om den gruppen. Man säger också att förut hade jag den här elevgruppen, nu har jag den här elevgruppen. Alltså man använder historien för att på något sätt skapa nutida gruppen på ett visst sätt. Eleverna själva, de pratar också om sig själv som misslyckade och gör det främst på två sätt. Att man var ung och omotiverad på gymnasieskolan eller att man har misslyckats på arbetsmarknaden. Ni kan få lite, ni får läsa också återigen själva här för min hals skull. Det här är en intervju med lärare så får ni en känsla för hur det pratas om det i vårt material. Så här har vi en berättelse om eleverna är inte självförsörjande idag. De bor ju hemma hos sina föräldrar. De är rotlösa, vet inte riktigt vad de ska göra. De är omotiverade. Alltså det är den typen, det är kanske inte bara det här citatet, men det är så lärarna pratar om eleverna. Eller ett sätt att prata om eleverna. Och i intervjuerna finns det ju att det var bättre förr i bemärkelsen att då hade vi de jättestudiemotiverade eleverna. Under kunskapslyftets tid, då fanns det en annan typ av elev. Det är sådana berättelser som bland annat kommer. Återigen, jag lägger ingen värdering i det här i bemärkelsen bra eller dåligt, utan det här är en analytisk distinktion jag gör. Vill jag säga. Sen kan jag ju lägga värderingar också, men det får ni göra själva så att säga i det här. Och det är ingen kritik mot lärarna och eleverna hur de pratar, för det här visar på något sätt de sätt vi idag pratar om det här. För jag tänker mig att ni kanske känner igen er själva i hur ni skulle prata om elever och lärare och andra. Att, och även jag, så att säga, hur jag, vilket språkbruk jag använder. Och hur, för diskurser är ju så att säga är ju svårruckade. Det är ett visst sätt idag som det finns för oss att prata om saker och ting. Och det är det jag kommer åt när man tittar på hur lärare och elever pratar om de här sakerna. Det här är i alla fall utsagor från eleverna. Så ni får en exempel på det här med misslyckad skola och misslyckad på arbetsmarknaden. Den andra typen av elev som målas upp i berättelserna av både elever och lärare, det är ju den ansvarsfulla, motiverade och målorienterade eleven. Den har ni också. Ja, exakt. Så det är en dualistisk bild som målas upp. Motiverad, omotiverad, ansvarsfull, ej ansvarsfull. Och eleverna skapar sig själva något mer positivt än lärarna. Kanske inte så överraskande. Genom att de pratar om att genom att jag nu har tagit tag i mitt liv, jag misslyckades tidigare, men nu tar jag tag, jag väljer att gå in i vuxenutbildningen, nu är jag ansvarsfull. Så att man pratar både om sig själv som misslyckad och ansvarsfull på en gång. Och det intressanta här, och det är att lärarna är, nu har vi bara inte i komvux som intervjuat, vi har ju fem som skriver på elever, så jag tror det är 4-5 lärare det här vi pratar om just i den här studien eller den här artikeln. Men de är väldigt kategoriska. Jag säger inte det är någon negativ väg, utan det är mer antingen eller, förstår ni? Antingen det eller det. Eleverna, det är ganska mycket mer nyanserat. Alltså det är mer komplext skulle jag säga. Det kanske ligger i sig självt att man pratar om sig själv både, ja men jag var misslyckad och nu har det gått så här. Medan lärarna pratar om studentgruppen som helhet, om ni förstår mig. Och då kanske det blir lite mer dualistiskt uppdelat, motiverad, omotiverad och så vidare. Men det är ändå ganska intressant tycker jag när vi tittar på intervjuerna att det är den typen av skillnad. Här är då ett citat till från en lärare om den motiverade eleven. Den här dualismen finns ju med här också som ni ser i lärarens berättelse. Och en elev. Som pratar om att här finns faktiskt eleverna som de har misslyckats men faktiskt är motiverade och kommit hit för att faktiskt ta tag i sina liv.
och en elev till. You have to deal with this. Jag måste ta tag i mitt liv. Jag måste in. Vuxenutbildning är en möjlighet för mig. Och vad säger oss då det här? Eller, hur tänker vi när vi har skrivit den här texten om det här? Jag har inte gått in på våra teorier och annat och sådär, för jag tycker inte det är relevant just här och nu. Men jag kommer ändå nämna några saker kring det för att visa på poängerna vi gör i artikeln och i den här analysen. Att, vad vi menar på, vårt argument vi för, det är att vuxenutbildningen blir en plats för den undanträngda medborgaren. Det blir en plats för den undanträngda medborgaren att finna en plats i tid och rum som släpper dem fri från misslyckanden och ger dem hopp om framtiden. Det är en så kallad heterotopi, om vi använder Michel Foucaults begrepp, alltså, som handlar om just en plats för placering av den avvikande, för korrigering, men också en plats för att få det här rum, platsen i tid och rum att kunna formera en framtid. Att kunna formera tankar om utopin, vad jag vill uppnå. Men utopi är ju aldrig verkligt, det är bara ett mål i sig. Så det gör det möjligt att lämna verkligheten i termer av arbetslöshet och osäkra prekära anställningsvillkor. Jag vill bara säga det, att det är väldigt intressant hur tydligt det är. Man får verkligen, det märker ni varje dag säkert också, men att en annan då som inte är ungdom längre, som då nu får träffa ungdomar, eller träffa, mina kollegor träffar mycket ungdomar, det är ju att vilken prekär arbetsmarknad. Alltså hur många berättelser det är om hur man jobbar under väldigt prekära förhållanden. Alltså jobbar, man ligger på morgonen och väntar på ett samtal och måste vara snabb och svara för att få vikariera i några timmar för att få en inkomst. Alltså en väldigt osäker tillvaro som kommer fram. Jag bara säga det, det är väldigt sorgliga berättelser i den aspekten. Men då blir vuxenutbildningen en plats faktiskt att ta tag i det här, att vilja någonting annat. Men utopia, som jag sa, är ju inte en verklig plats, utan det är något att sträva efter. Och framtiden är ju inte bestämd i de här berättelserna. Det är någonting som eleverna skapar i framtiden i sina berättelser för oss. Så framtiden växer fram. Och i vuxenutbildningen innebär ju det också då att genom att ni är anpassade efter individen, genom att de här berättelserna släpps fram, de här drömmarna släpps fram i vuxenutbildningen potentiellt då, utifrån vår analys, så görs ju dock eleverna ansvariga för de här drömmarna och för realiseringarna av dem. Det är deras drömmar. Det är deras ansvar att tillse att uppnå sina drömmar, som är troligtvis vidare utbildning, som är en anställning, egen försörjning. Och det som i slutändan skapas, den utopi som skapas både i berättelserna hos lärarna, hos eleverna och i policydokument, om jag generaliserar lite mycket nu kanske, men det är utopin är anställningsbarheten. Det är att få ett arbete. Det är inga lärare nästan, inga elever, inga policytexter av de här två jag tittar på, de här utredningarna, som pratar om att det handlar om personlig utveckling i första hand. Det handlar om att forma mig, att förbereda mig för ett liv annat än livet som anställd. Nu är jag lite för kategoriska, men om man nu tar den stora, om man bara drar den stora penseldragen här, och vi ska ju sitta med materialet. Och då är frågan som vi väcker i slutet på den här texten, det är att borde man i vuxenutbildningen i a priori utgå från antagandet om anställningsbarhet, eller borde man försöka fokusera på andra aspekter, andra funktioner hos vuxenutbildningen och möjliggöra andra drömmar, andra utopier som eleverna kan sträva efter. Ja. Ja, nu blev det lite kort, men i alla fall så jag gick inte in så mycket på teoribildningen här, men vi vill ändå lyfta den här texten ändå på något sätt, visa att vi menar på att vuxenutbildningen som den skapas idag i det material vi har tittat på blir den här platsen för den avvikande att korrigeras,
att disciplineras, att formas till en god samhällsmedborgare. Och den goda samhällsmedborgaren, det är den anställningsbara samhällsmedborgaren som kan försörja sig själv. Och det här är någonting som genomgår, som jag sa, berättelserna från både lärare, elever och i policydokumenten. Och i slutändan i de här berättelserna så blir det då så, utifrån det teoretiska perspektiv vi har, att man skapas eleven som eget ansvarig för denna typ av anställningsbarhet. För den här utopin, som jag sa, den är inte verklig. Det är någonting att sträva efter. Vad händer sen när eleverna lämnar denna plats i tid och rum som ger dem möjlighet att forma utopin? Det är inte vår forskningsfokus att se vad som händer med dem sen. Men vi kan ju spekulera, och ni vet det mycket väl, vad era elever hamnar så småningom. Men många av de här eleverna, eller en del elever i alla fall, kommer ju inte uppnå den här utopin. De kommer fortsätta hamna i arbetslöshet eller olika samhälleliga åtgärdsprogram. Så man kan ställa en massa frågor att fundera kring utifrån vad jag har sagt. Det här är bara några, ni har säkert en massa andra tankar och funderingar. Men vad är målet med vuxenutbildningen som ni görs i praktiken? Hur gör ni i praktik? Vad är det för mål? Det ni gör, vad är det för funktioner ni med vuxenutbildningen mobiliserar i er undervisning? Var ligger tyngdpunkten? Det ni gör, så att säga. Lite. Vad är det mest framträdande i ert arbete? Hur ser förändringarna över tid? Hur arbetar man med det medborgerliga demokratiska uppdraget i sin verksamhet? Och inte minst blir det en viktig fråga för alla som jobbar med personer som är födda i andra länder. Det väcker andra frågor som jag inte går in på här just nu. Just att det handlar ju om att möta personer som har väldigt andra erfarenheter och som kommer till ett nytt land. Ja, så jag stannar där.